Hallå mina vänner, hoppas allt är fett bra med er. Med mig är det sjukt bra, men jag är lite trött. Jag är lite trött och det finns en anledning till det. Alltså, det är cyberpunk. Det är cyberpunk, all right? Och det är vad vi ska göra idag. Alltså. Vi ska köta cyberpunk, det är egentligen dags för nästa del. Och jag satt upp och preppade igår för det här avsnittet. Och sen så satt jag uppe typ 2 timmar till extra och bara typ så körde för att det är alldeles för kul. Men det vi ska göra idag, all right, är jättebra saker. Vi har egentligen kommit ut i cyberpunk så att vi kan... Alltså nu kan vi free roam och göra vad vi vill. Innan var vi lite låsta i så här main storyt. Men nu kan vi göra vad vi vill. Och det finns ett hemligt ställe vi ska till idag. Alltså typ djupt in i en grotta. Jag vet inte, det känns lite som det typ ett så här prank och jag går på det. Men vi ska till den där grottan och förhoppningsvis är det inte ett prank. För där i alla fall ska finnas riktigt bra grejer. Så det är planen för idag och jag är så taggad. Det vi kommer göra också är att vi kommer lira på vår nya monsterdator som Inet skickar hem. De skickar hem en Taurus-dator med helt sjuka komponenter och alltså ingenting mindre än nya Nvidia 3080-grafikkortet. Och det är för att den här videon är i betalt samarbete med både Inet och Nvidia. Och för er som inte har koll på Inets Taurus-datorer så har de alltid de senaste spexen. Typ exempel, datorn vi fick hem nu, den är ett grafikkort från RTX 30-serien. Och datorn är också kända för att det är bara så här kvalitetskomponenter, det är custom case, det är 3 års garanti med support ifall någonting skulle dyka upp. Och sen också framförallt, det är inget bloatware. Så att det är inga så här skumma program när ni startar datorn, utan det är så en clean Windows-version, vilket är asnice. Jag kommer såklart länka datorn vi lirar på nere i beskrivningen. Och i beskrivningen också kommer jag länka Inets YouTube-kanal. Där inne har de massa typ unboxing, livestreams, giveaways. Och så här, ärligt talat, det är bra. Alltså man märker att de är med i matchen. Man märker att de hänger med och har koll på läget. Alltså det är bra grejer de laddar upp. Så att oavsett om det är typ så här, är ute efter en schysst unboxing på någon så här teknikprodukt när jag kollat in. Eller bara vill ha lite så här bra tekniksnack. Så de har koll på läget. Jag kommer länka deras kanal i beskrivningen. Också med sånt här litet kort där uppe ni kan trycka på. Och sen har Inet också det här. Och det här är deras datorbyggare. Och det är ett program de har på deras hemsida. Helt gratis att använda. Det är bara att googla Inet datorbyggare så hittar ni det. Och det är asnice ifall ni ska bygga er egna dator. För här så väljer ni allting ni vill ha. Säg typ här är vi inne på chassi. Ni kanske känner så här, men jag vill ha ett vitt chassi. Då väljer ni det, där bam så läggs det in i datorbyggaren. Och sen så kollar ni igenom allting. Typ nu varnar de att vi behöver lägga till en processor. Och vi behöver typ så här, vi behöver ha RAM-minne. Men ni ser typ här nere, DVD eller Blu-ray-spelare. Det behöver vi inte ha för att datorn ska funka. Så att den kommer hjälpa till så att allting passar och att allting funkar. Och sen är det så simpelt som bara lägga till de grejerna ni vill ha. Ni kanske vill ha RAM-minne som lyser. Eller så kanske ni typ vill spara en extra 100 och skippa RGB-en. Men se att ni vill ha ramen som lyser, bara bam, lägg till dem. Och sen så ifall ni inte vill bygga er en egna dator eller vill ha hjälp med det, så erbjuder Inet en montering. Då ser ni här, det kostar 799 och då får man också 2 års garanti, vilket är asnice. Och den här datorbyggen funkar till 99% säkerhet, så att det är askul. Så att oavsett om ni bara typ vill bygga nästa dator eller bara så här, lägga till de sjukaste grejerna och se hur mycket det kostar eller typ lägga till det sjukaste chassit, så det är bara att köra. Men låt oss vara ärliga, den roligaste komponenten i en dator är ändå grafikkortet. Och det som sagt vi lirar på idag är 3080. Alltså det här kortet, det är perfektion, okej? Okay? Det är alltså RTX 3080 som vi kommer lira på idag. Och det här kortet är upp till dubbelt så snabbt som förra kortet, alltså 2080. Det är upp till dubbelt så snabbt som 2080 för samma pengar. För exakt samma pengar. Vilket är, det är så bra. Det hör ju själva. 3080 har också världens snabbaste grafikkortsminne. Det har nya GDDR6X-minnet. Och det alla de här coola namnen egentligen betyder är att oavsett om du vill lira 4K60 med raytracing, köra så e-sport gaming med så hög FPS som möjligt, eller typ som vi ska göra idag, köra 1440p gaming, så kommer RTX 3080 att hjälpa till och leverera på den fronten. Spexen på datorn kommer också se på sidan av skärmen här. Så, nu ser ni de där. Och det vi ska göra nu är att vi ska hoppa in och köta Cyberpunk. Och jag har längtat efter det här sedan jag stängde av datorn igår alltså. Som ni ser på robotarmen och hör på musiken så är vi är inne i Cyberpunk 2077. Och det vi gör också är att på grafikfronten så kommer vi lira med raytracing såklart. Såklart kör vi raytracing och även Nvidia DLSS kommer vi ha aktiverat. Men mina vänner, vi är redo. Och om ni undrar någonting eller vill ha någon mer info så bara droppa en kommentar där nere eller checka länkarna. För det finns så mycket länkar att kolla in alltså. Vi har spanat in i vår lägenhet. Och jag håller på att fixa gamingkänsla här. Nu snackar vi. I rummet. Alltså jag älskar att man spanar in och man har sitt eget så här crib i det här spelet. Det är så soft den känslan att man så här vaknar upp här när man startar. Och sen det här rummet alltså. Man har det här vapenrummet. Man blir så taggad på att typ gå ut och leta bossfight och VF bara för att kunna så här fylla upp det med så här katanas och
1, 2, 3, 4, 5, 3 vapnet. Nej, riktig klassiker alltså. Riktig klassiker. Sen har man spegeln också. Jag har varit där inne en gång. Obehaglig upplevelse, men... Man kan gå in så här och ställa sig. Och sen, det finns typ... Jag tror det fanns olika alternativ. Jag tryckte på ett. Jag tryckte på den här, smile. Alltså... Vad är det här? Det var så obehagligt. Jag bara, stopp, sluta. Vad mer kan man göra? Gak. Vad är det för någonting? Det är jättekonstigt. Okej, jag tror vi är klara. Stopp looking. Det är dags att gå vidare. Alltså. Vad var det där? Creepy, minst sagt. Okej, det vi ska göra då är att vi ska... Vi har två grejer vi ska testa. För det jag vill göra... Alltså, ni vet att jag älskar så open world-spel. Men jag älskar också framförallt bilar. Alltså, jag älskar bilar. Och det vi ska göra idag är att försöka få tag på den typ snabbaste och mest sällsynta bilen. Och det är den som finns i den här grottan, right? Så att vi är inne i stan nu. Vi är inne i Night City. Och vi ska... Ja, exakt. Pin location. Vi ska till den här delen. Jag vet inte riktigt. North Oak heter det. Jag satte bara här för att vi kan... Det är typ det här området vi ska. Jag ska dubbelkolla. För det är någonstans en sån här tunnelingång. Till den här grottan alltså. Så att vi ska upp i det här rikemans... Men vi kan åka dit. Vi sätter... Vi låter den waypointen kvar. Vi ska upp till det här rikemansområdet. Måste vi ta hissen ner? Kan vi hoppa? Kan man hoppa, tror ni? Okej, nu hoppar vi. Jag vet inte vad det går. Nej, det gick inte. Det där... Jag testade! Jag säger hiss! Okej, hoppa! Låter nice! Nej. Don't do it, alltså. Jag har lärt mig min läxa. Och vi tar hissen den här gången. Och jag kollade på en video. Jag kollade på vart vi ska. Och det finns två sätt. Det finns två sätt. Vi kör plan A först. Och jag vet inte. Jag är lite på riktigt rädd. För den involverar att vi ska upp hit, okej? Okay? Här finns en sån här, det finns ett stad ute i öknen. Och jag såg det här. Men danger, very high. För i spelet senare så kommer ett uppdrag alltså. Det kommer, vi testar åker dit, oh my god. Det kommer ett uppdrag som man ska vara där. Och sen efter det så kan man gå tillbaks in i grottan efter man har köttat alla. Notera efter man har köttat alla. Och då så finns det en hemlig gömd container som innehåller spelet som en sällsynta bil. Och det är ingenting mindre, okej, okay, än en framtida 2077-modell av Bugatti Chiron. Alltså, fattar ni varför jag vill ha den här bilen? Förstår ni? Och förstår ni varför det är sällsynt och svårt att få tag på? Alltså, det är en taktik, okej. Okay. Vi har en plan B, för plan A låter jättebra. Tills man inser att så här... danger very high. Alltså, jag vet inte hur det ska gå. Okej, okay, vi ringer in vår bil här då. Jag trycker på ringa bilknappen. Ingenting händer alltså. Jag vet inte varför inte den vill dyka upp hos oss. Okej, okay, ska vi köra... Jag vet inte, min bil vill inte komma. Ska vi kolla... Kan vi... Oh my god, mamma! Jag tänkte slå din bil! Jaha, han var steget före. Okej, okay, kan vi slå den här Scooby-Doo-bilen eller? Vad är det här för... Nej, det kan vi inte. Den är för höglävla. Den här då? Kan vi... Den här kan vi. Sorry, man! Ja, ärligt talat, jag hade hellre tagit Scooby-Doo-bilen. Ska inte ljuga. Ska inte ljuga alltså. Den hade varit nice. Okej, stänga av här. No radio station. Perfekt. Okej, så nu ska vi ska ut ur stan till spakområdet. Alltså grejen är, jag har kört klart tutorialen. Och alltså, jag typ älskar spelet. Alltså jag får jättebra känsla. Vi har kört två stycken avsnitt på det. Och sen senast så har jag kört typ en och en halv timme. Eller två, nej, okej, det är typ 4 timmar. Jag ska inte ljuga. Det är väldigt lång tutorial. Men nu är vi i alla fall ute i spelet helt fri och typ explora och utforska. Och så kör side quest, kör vidare på main quest, allt sånt. Och det, alltså, det är en nice känsla är det. Alltså jag skulle verkligen rekommendera till er ifall ni tycker om så här framtidsspel. Okej, okay, tja. Tjena, vi är som den här Evergreen-båten nu alltså. Jag skulle verkligen rekommendera till er ifall ni tycker om så här framtidsspel. Eller om ni tycker om RPGs. Alltså så här, ja verkligen. Och jag vet inte typ vilken ålder. Alltså jag körde, hur gammal var jag när jag körde typ så här Fallout 3? Jag tror jag var... 11, 12 kanske. Och det var inga konstigheter. För det är, så här, det är en del läsande det här spelet. Så att ifall ni inte tycker om att läsa och sånt. Så visst, ni kan skippa cutscenes. Men cutscenesen är magiska. Alltså storyn är bra. Alltså så här, det var ett läge på att grina liksom. För att det var så här. Det var, ni kommer fatta. Det var tufft. Och det är så nice. Och sen med Keanu Reeves. Alltså där, jag gillar verkligen spelet. Det är magi. Körningen so far är okej. De bilar jag har kört. Det är inte, här ska vi svänga. Det är inte magiskt. Så kan vi byta... Wait, vad är det här för drag race här? Det är någon som ringer. Sorry, El Capitan. Jag håller på att sno bilar. Kan vi... Nej, det kan inte. 5 av 8. Vi är för låga för att ta de här. Ej, de var nice alltså. Jag önskar att jag hade tagit den.
Oh, han ringde oss och sa, El Capitan, han sa att I've got good prices on bikes, wheels, whatever you want. Det där är soft alltså. Så att ifall vi ska köpa bilar och sånt. Look me in the eye, whatever. Okej, jag vill att vi ska träffas alltså. Men så att, okej, det är nice. För de sa det innan, jag fick något uppdrag som var att vi kunde typ köpa någon bil. Jag vet inte hur pengasystemet funkar riktigt. Vi har typ 10 000 än så länge. Och det är för att jag typ har gått runt och plockat upp så här vattenflaskor och så här. Plockat upp så här random pistoler från döda bad guys liksom. Men jag tror man kan tjäna rätt bra med pengar och så här, köpa bilar och sånt. Det gillar man. Alltså det gillar man verkligen. Och då snåker vi ut i stan. Alltså jag börjar verkligen få lite så här kalla fötter med den här planen. Okej, jag mår jätte... Ah, nej, det är här vi ska svänga fram. Här är den här spakstan. Kan den vara cool alltså? Det är något grej. Vi har lite olika butiker och sånt. Bensinmack. Wow, ja, det här blir verkligen spökstad. Alltså det här älskar jag. Wow, det är första gången jag är ute i öknen sedan första avsnittet. Och då var vi så här, då var vi där på main mission. Så att jag inte sett där någonting än. Åh, vad coolt det här är. Men alltså jag har typ svårt att köra den här bilen vi har nu. Hur ska det då gå med en Bugatti Chiron liksom? Hur ska vi klara att köra Chiron? Åh, nej. Är det några fiender här eller hur funkar det? För den videon jag såg så var det bara, han körde bara igenom alltså. Hello? Det ser lugnt ut. Vi letar efter en blå container. Jag vet inte ifall det kommer gå alltså. Hello? Tjena! Bara här. Tänkte bara sno er en Bugatti. Inget konstigt. Ja, så att ni vet, okej. Jag har 10 grabbar med mig. Vi ska klippa tung. Alltså, vi är farliga. Jag lovar, ifall ni ser han som blir runt en gul taxibil. Det finns fler, alltså. Det är han inte den andra, så att ni vet, all right? No need to be rädda. Bara komma fram. Tjena, tjena. Hallå? Det verkar rätt lugnt, alltså. Jag tror de blev bortskrämda av vår public service announcement där. Jag vet inte hur... Nej, det här den ska vara. Jag tror det här den ska vara. Jag tror jag känner igen det här. Okej, det här Bugattin ska vara, men det kanske inte är det förrän som har klarat uppdraget då. Och det är vi bara till en läskig grotta bara för att skrämma upp oss själva, eller? Eller? Jag tror det var där den skulle vara. Jag känner igen den locationen. Wow, det här är verkligen en jättecreepy grotta. Den fortsätter en evighet. Ska inte ljuga alltså. Lite så att vi fick lida hem med svansen mellan benen. Men inte blästade, bara så här typ... förnedrade liksom. Inga, vi blir inte pangade i alla fall, vilket jag var beredd på. Så att det får man vara lite glad för. Men det som verkar vara att man måste klara main quest-uppdraget. Så att ni som själva kör Cyberpunk, det är ett uppdrag man får av Pan Am heter hon. Jag har inte träffat henne än. Men ett uppdrag man får av henne i alla fall som låser upp det där uppdraget som man kan få den här Bugattin där. Men, som sagt, det finns en plan B alltså. We come prepared. Jag tänker inte djup på att köra en Bugatti. Alltså, hur kör vi på att köra en Bugatti idag? Alltså, det tänker inte djup på. Så att det vi gör, vi går fram till den där boxen så fast travelar vi till här, North Oak. Vi tar den närmsta då, vilket är, nu blir den här då, Fourth Wall Studios. Åker dit. För det som händer är att vi kan inte sno en Bugatti för att de är för höglevlade. Finns ett sätt alltså. Så att vi behöver åka upp till rikemansområdet och hitta någon så här skön, typ Justin Bieber, något som glider runt med en Bugatti. Och så, ni ska få se alltså. We're back in business och vi är på väg upp i rikemansområdet nu. Så att det vi behöver göra är bara typ att leta efter den fetaste bilen ni kan tänka er. Och sen ska vi sno den alltså. Det är så simpelt. För det man kan göra är att man kan... Alltså man kan inte sno dem rent ut sagt, utan man kan skjuta sig till dem. Så att man kör legit en GTA och bara drar fram pickan och typ så skjuta lite runt dörren. Så ska de öppna sig och hoppa ut så att vi kan ta den. Så att... Verkligen, bara nu börjar vi cruisa runt och hitta en Bugatti som vi vill ta. Gud vad fint det här. Ser ut som så här Hollywood-skylten där. Åh, knas. Åh, vänta, det där. Okej, det står 30 militärgrabbar. Men kolla, här är en. Här är en, den glider runt. Kommer vi kapp den här? Han kör inte så snabbt. Okej, för kolla, ifall vi stannar honom på något... Så här, vi vill inte paja bilen, så. Okej, var försiktig för det är 75 poliser bakom oss. Och sen fram med pickan. Oh my god, okej, kanske inte behöver ta den sjukaste pickan vi har, sådär. Wow. Kan ni se, vi kan inte take control, vi behöver 10. Men ifall vi... Så här. Yes! Perfekt! Ej, tack så mycket! Oh, kan vi... Åh, oh, jag är rädd, jag vet inte. Ej, skojar du eller? Wow! Snodde... Oh, what? Så oh my god, vad är det här? Det ser ju ut, som en Bugatti. Såg ni att rutorna var helt... Är de fixade nu? Ser ni att de är helt så här täckta? Sen när vi startar den så börjar den lysa. Okej, den här bilen är det sjukaste jag sett i mitt liv ju.
Den ser väldigt så här, den ser framtida ut, men den håller ändå, den håller ändå så här, den skulle typ kunna tillverkas idag. Eller fattar du vad jag menar? Så här ser ju typ så här Bugatti Grand Vision Turismo ut. Vad sjuk den är. Sen är mittpanelen, allting på skärmen eller allting på ratten. Okej, okay, jag är ärligt talat lite nervös för att köra här. Men here goes nothing. Okej. Okay. Okej, okay, andas, fokusera. Tjejna, oh my god. Jag har en idé. Jag är ledsen, men vi har en Bugatti. Okay. Vi måste testa. Ifall vi har en Bugatti, kan vi... Tja! Oops! Okej, okay. Police warrant issued. Jag förstår det. Okej, okay. Kan vi... Hur länge tror ni? Oh my god! Skojar du? De är ju dranar och grejer. Det här är min första polisjakt. Oh my... Va? Skoj... Nej, det är inte sant! Nej, det är inte sant! Jag var så såg ni på hur taggad jag blev? Nej! Yes! We're back, baby! Let's go! Jag var så taggad. Jag bara, nu kör vi. Five star police chase, liksom. Jag bara, nu händer det. Jag vet inte vad som hände. Jag vet inte hur det kunde gå så snett så snabbt. Helt plötsligt såg allt så bra ut. Vi körde över 17 stycken, inga konstigheter. Vi flög därifrån. Sen var någon Terminator-grabbdranor som dök upp från ingenstans. Och sen var vi sprängda. Oj gud, hur snabbt kör vi? 207, var det MPH eller? Oh my god, oh nej. Oh, nice, det är lugnt. I got this, I don't got this. Kan det vara lugnt? Ingen har märkt någonting. Kollar man här, kör man inifrån så är ingen som ens märker att vi är... Oh. Som att vi har kvaddat hela bilen. Alltså det här spelet. Jag önskar man kunde slänga in den här i sitt garage. Snälla dissa inte mina gula typ stövlar jag på mig. Jag hittade dem på någon random guy. Snodde dem och de är typ asbra. Det är så här bästa klädesplagget jag har. Ett par gula gummistövlar. Ser ut som en så här psykopat som har precis så här offrat någon till gudarna liksom. Det är riktigt, riktigt illa, jag vet. Okej, okay, ska vi testa polisjag igen eller? Vi måste försöka få så här 5-star wanted level. Hur gör vi det lättast? Har vi några bilar? För jag tänker att vi bara skjuter någon bil som... Hallå? Vad är det här för zombiestad? Vart kommer alla... Har vi kört ifrån all trafik eller? Neutralize criminals? Nej, jag tänker att vi ska bli det criminals, tänker jag. Bara dra fram big bussan så väntar vi på att någon kommer och så... Varför ingen som kommer? Vad tomt det är. Hallå? Jag ser bilar som kommer mot oss, men de typ sticker. Alltså jag älskar att rutorna är sådär, men de sticker innan. Ser att de försvinner, de laddas ur innan vi kommer fram. Okej, okay, vi får gå och leta upp någon, så bara kör vi samma taktik som senast. För jag verkligen testa, jag vet inte ifall man kan överleva med såhär 5-star wanted. Här är bilar. Ifall man kan överleva med sån wanted level, det hade varit nice. Ja här, eller ska vi bara göra så här då? Så. Okej, okay, crime reported, nu händer det. Okej, okay, ut ur bilen. Combat. Är det... Där. Skickar de drönare? Nej, vad obehagligt. Hello? Nej, seriöst. Okej, okay, folk... Åh, nej. Get in. Kör, bro. Nej, kör. Oh my god. Okej, okay, 50 HP. Okej, okay, lever. Kör nu. Okej, okay, nu har vi vatten i huvudet. Okej, okay, nu blir jag kallsvettig här. Okej. Okay. Jag vet inte... Varför brinner... Skjuter de någon sån här eldpilbåge på oss, eller? Någon Fortnite säsong 6-taktik, eller vadå? Sorry. Okej, okay, crime reported. Combat. Vart är det någonstans? Det här var väldigt lätt att fly. Alltså det var lätt att fly från polisen. De har taggat oss rätt bra med deras brillande pilar eller vad det var. Ja, vi blev av med dem. Okej, okay, det där var lätt. Combat. Okej, okay, nu börjar hända grejer. Nu händer något. Okej, okay, det är polisen borta. Okej, okay, skjut på dem. Så, crime reported, eller hur? Vad? Vad då? Men jag stod och sköt i en kvart. De dyker inte upp och så skickar de in någon sniper. Man bara, aha, jag vill ju ha någon snutjag liksom. Taskigt. Det där var under bältet. Alltså det där var fekt. De hade någon sniper mot hustak som Lange. Okej, vi är tillbaka här. Okej, vi kör den här igen. Take 2 på den här taktiken. Okej, så. Take 2 här. Vi låter oss se vad som händer. Police warrant issued. Ja, men jag förstår. Ej, såg den där förarna då? Spanar poliserna från ingenstans, eller märker ni det? De där dök upp bara sådär. Knas, jag vet att det är snutjagare, men jag hittar någon stackare som har voltat här. Är någon som, kan vi hjälpa dem eller? Jag vet inte, combat!
Okej, okay, vi får se. Vi försöker skynda oss. Är det någon? Oh my god, my man, nej, vad händer? New stash. Kan vi... Jaha. Read message. Hey Frank, old stash is out. Ask what happened. Apparently the cops came by and cleaned it out. Okay, sending you the new spot near Japantown. Cords attached. Make sure nobody follows you. Ooh. All right, soft. Vi fick det där. Det där är värt att investigera. NCPD, job complete. Soft, okej. Okay. Jag glömmer fortfarande bort att vi är 2 star wanted level. Vänta, här kommer polisen. Kolla på kartan. Här kommer han. Springer han till fots efter en Bugatti? Förlåt, 2077. Polisen har inte uppfunnit bilar än, eller? Ah, nej, jag kastar granat. Okej. Okay. Oh my god, de spanar in! Kolla inte, dörren inte polisen! Oh my god! Alltså, vad är det där? Han zigzag sprang mot oss. Det här spelet är för konstigt med polisen. Alltså, polissystemet i det här spelet är jätteweird ju. Det är första gången som sagt jag blir så här, vi jagar polisen riktigt. Det här är jättekonstigt. Kolla den här polisen, han är ju Terminators lillebrorsa. Oh my god! Alltså, vad gör de? Vad är det här för taktik? Åh, nej, jag kastar granat! Alltså, det här är så konstigt. Hej, tjaja! Alltså, vad är det? Det är så riggat. Det är så riggat, alltså. Alltså, jag ska ändå erkänna, det är väldigt kul att köra bilar i det här spelet. Det är svårt. Det är svårt. De är väldigt så här benägna att bara få sladd lite helt random. Det ska inte ljuga och säga någonting om, men det är kul. Alltså, så här, man behöver vara alert, man behöver vara med. Man sitter inte och sover när man kör, utan det är så här, det går snabbt att göra det. Det gillar jag. Så kolla hur fint det är när vi kör här också. Men alltså, ni märker, det är så här, det går väldigt snabbt och måste vara med. Man kan inte bara sitta och så här småchilla, utan man får vara vaken. Och det är kul. Här är en så här Scooby-Doo-bil igen. Oh, alltså, ser du driften vi kör? Så här Tokyo. Alltså, det här är magi. Kolla hela Night City där nere. Vi kör någon snodd Bugatti här uppe. Här är så här Bruce Springsteen som bor liksom. Hello, Elon Musk. You got any bitcoins? Dogecoin, my man? Okej. Musk, Elon Musk, jag snackas med dig. Öppna dörren, alltså. Ge mig mina julklappar, mannen. Annars kommer kaos med dig, okej? Okay? Hallå? Du har 3 sekunder på dig att öppna innan jag skriker det högsta jag kan, okej? Okay? Du vill inte höra det, så jag lovar dig. Det där fönstret typ kommer sprängas. Det är 100%, mannen. Vad är det här? Assault in progress. Ej, vi hjälper till. Alltså, man backar ju en broder. Jag vet inte ens vem som det blir assaultad. Men vi hakar på fram med big boy-bussan. Heala upp oss. Åh, oh, wow. Tja, god morgon. Okej, okay, är det... Åh, oh, vill vi verkligen det här? Oh my god, nej! Nej! Åh, oh, spring! Åh, oh, vad gör han? Oh, nej! Oh my god, nej! Vad gör jag med mitt liv? Han börjar lägga ruschen mot... Alltså, det här spelet, alltså... Såg ni? Han körde någon Hulken-attack och började... Han börjar kubba mot oss. Alltså, det här är inte sant. Alltså, det här är... Jag är inte redo för det här spelet. Alltså, jag fattar inte hur... Kolla, det står... Nej... Nej, alltså. Det är inte okej, bara. Kom igen, släng lite. Sådär då. Nej, hoppa in i bilen. Jag ber, hoppa in. Öppna bilen. In. Overheat. Död. Jaha. Nej, jag har ingen chans. Alltså, det här, det är exit to main menu, mina vänner. We're done. Vi klarade vad vi skulle göra. Oh my god, mitt hjärta. Det här spelet är så kul, men alltså vi har ingen chans. Vi fick dock Bugattin, vi gasade runt, hade fett kul. Polisjakten gick ändå rätt bra, ska inte ljuga. Det sprängde kanske 4 gånger, men det gick bra. Alltså när inte de fuskade, då hade de 100%. Fett kul avsnitt idag, mina vänner. Tack så jättemycket för att ni kollat. Vi syns och hörs snart med lite mer cyberpunk och mer videos. Varje dag 6:00 laddar upp videos. Tills dess, ta hand om er. Tja då.